Can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city life. Hey darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car, leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty. In Sweden we call this a jeepväg. Vi letar oss fram här på småvägarna, den uppländska landsbygden. Och vi har kommit in här på en kostig. Oj. Nu regnar det. Skaljacka på. Bra ut. Ja, lite fullpackade. Lite som en sån här, en liten kärpa när de har så jättehöga. Nu på marsch! Sådana bättre kärpas då. Så! Titta! Se mitt Gimo! Här ligger den, våra drömmars mål. Kollarmoraån. Här var ju fina vindskydd också. Vi ska paddla ner ströms. Då går vi över och blåser upp båtarna. Halkant här nu. Ja, välkomna till Kollarmoraån. Jag och Helena. Så vi drog iväg från Singö i norra Roslagen upp på morgonkvisten här. Körde en knapp timme. Kollarmoraån, så vi har gått 1,5 kilometer. Nu ska vi lägga i här alldeles strax. Det är hyfsat fint, det regnar lite fast det inte skulle regna på morgonen, men nu börjar det klarna upp. Vi ska följa ån här och sen ska vi passera genom ett sjösystem. Ska vi bo i vårt nya tält med kamin är tanken. Hoppas att det går bra. Men först ska vi få paddla lite. Det är i början av november så att det är inte så långa dagar, men vi har lite nya lampor vi ska testa också faktiskt för att lysa upp lägerplatsen. Så att här kommer det bli en toppentur. Häng med! Ja, härligt. Är det skönt i vattnet? Ja, men det är nog enstaka plusgrader. Härligt. Är det bra? Ja, tack. Härligt. Absolut spegelblankt. Vi glider på här längs ån har vi kommit någon kilometer eller 2. Det är riktigt läckert, lite våtmarkskänsla. Sett en häger, inga andra spännande djur. Det går ledmarkeringar här, vi tror att kanske Upplandsleden går här. Det är välröjt, jag har sett att det kan ligga stockar över här, men vi har klarat oss bra framåt här. Vi kör på!
Det är läckert, de här rötterna som speglar sig. Som trollfingrar eller någonting så. Med lite kallrökt, lufttorkad premiumsalami. Det tackar man inte nej till. Gott. Precis vad jag behövde. Det var lite kanoter. Trevlig brygga. Ska jag? Tillträde förbjudet, men temperaturen kanske man kan få låna. 8 grader. Ja, det har man varit ute och simmat i. Ute och swimrun 2000 någonting. Så. Höger eller vänster, vad tycker du? Ja, höger är ju alltid trevligt. Nej, vi får nästan ta och fuska, känner jag. Då tittar jag på kartan här. Vi paddlar på här. Vi kanske har paddlat en 4-5 kilometer. Det är lite lugnt, blir det fram. Det är lite novemberblekt. Matta färger. Gult gräs. Några enstaka trötta löv kvar. Men det är lite fint på sitt sätt. Nu var det stim av fiskar här som gjorde små kalibrerade. Han var uppe och latcha i vattenytan. Men klockan närmar sig 12. Jag tror det var 11:15 sist jag tittade. Och vi närmar oss mynningen i den första sjön vi ska paddla. Vi ska paddla ett litet sjösystem. Ja, det öppnar upp sig lite nu. Vi kommer ett litet vassparti eller vad man ska säga. Vi åker genom ganska hög vass här. Det är lite häftigt. Ja, väldigt fint. Det är ljusare. Men det fortfarande är lite novemberish bitterblekt. Vi har nog paddlat Kollarmoraån snart. Kollarmoraån, ja. Jättecharmig liten å. Inte så lång, 5-6 kilometer. Men fin. Känns den stabil? Jag hoppas det. Direkt på vägen till Uppsala. Men vi ska ut på sjön. Vänster sida. Ja, vi tar det. Hade vi här på Aspdalssjön då. Kommit en liten bit. Börjat leta efter någonstans där vi kan käka korv. Kurrar lite i magen. Vi ser sen hur långt vi tar oss. Det är här att det blir mörkt vid 4-snåret. Man har inte så många timmar att spela med i november så här, men kan man sätta sig och elda istället och ha en IPA. Det är ju inte fel det heller. Men en snabb korv ska vi hinna med. Vi orkar paddla på bit till in här. Den där ser väl publik ut? Ja, det blir jättebra. Ska vi slå till? Absolut. Perfekt korvställe. Ja. Har vi lite lättviktslök med idag. Det är en sån här bara gas. Sen en liten brännare. Sådär. Ny lättviktsstekpanna. Som lite tänkt att använda på så här. Och i
i tältet sen. Så vi stekar lite grejer. Har du smör? Du hade olja. Jag har olja. Ja, den är som ni ser smidig, välbalanserad. Vad tror du? Jag tror att de gör mig Så, blir korv. Då har vi paddlat på en del längs sjön efter att vi stannade och käkade där. Vi har vinden i ryggen så att det flyter på riktigt fint. Jag har även satt på min mössa och så på mina nya vattentäta vantar som jag tänkte ha till paddling. Fruktansvärt bekvämt faktiskt. Jag är ganska van med att vara lite fuktig som händerna när jag paddlar. Det känns väldigt fältmässigt för att vara november. Sådär. Jag paddlar och är helt torr och lagom varm. Nu sticker Helena iväg här. Syntes hon inte ens. Det är bäst jag lägger på ett kol. Vad sa du? Tror du att det är där framme? Ja, jag tror det också. Nu ska vi hitta passagen här till nästa sjö. Det är inte självklart var den är. Skulle kunna vara inne där vid lilla bryggan där. Eller där borta ser det möjligtvis ut som någonting misstänkt också. Häftig passage igen. Där sidorna sluter sig. Det är fint. Det är lite Everglades med just det här båtmarkssystem. Det hänger ihop så här. Terrängpaddling. Får du hjälp? Ser bra ut. Man får liksom dra sig igenom. Bra! Hey! Snyggt! Bra jobbat! Le Soleil. Det var inte bortskämd med så här i november. Så går den ju ner snart va, men... Kommer fram till Storsjön här. Runt den ska vi försöka hitta någonstans att bo. Vi måste bestämma vad vi ska åka för håll. Korsar vi Storsjön heter den. Så jag har passerat det där lite tajtare bältet av sjöar och floder, eller små kanaler. Och nu har vi tagit sikte på en ö här borta. Den ser lovande ut. Vi ska se om det finns någon liten lägerplats kanske. Annars är det mycket vass runt sjökanterna här. Klockan är väl snart passerat 3 så att solen går ner snart. Men nu är det sol i alla fall så vi får se solen gå ner. Det är hur fint som helst. Och 3-4, hur många det nu var, örnar, havsörnar. Borta som bråkar med korparna. Riktigt läckert. Nu måste vi få upp ett tält när mörkret kommer. Ja, då är klockan 3:15. Du vet vad som gäller i november så här, då måste man få upp tältet fort. Nu har vi nya tippin med här. Med kamin. Det ska bli lite fräsigt att få se. Testa den skarpt.
Gud. Nu är det dags att bygga upp nya kaminen. Så här, smal. Runt kanske 2 kilo. Och då är skorstenen ligger här inne i det här platta paketet som fick jättebra plats i väskan. Det går ju inte att komma ifrån att det är lite mörkt i november, så jag har skaffat lite nya ljus. Bland annat en särskild Tentipi-lampa här som jag ska försöka montera. Som ska sitta fast på stången. Då så. Då ska jag bygga ihop kaminen så vi kan få lite acceptabel inomhustemperatur här. Det här är en Winwell Titanium lättviktskamin. En sak som är bra om man ska ha handskar på sig, har jag lärt mig den hårda vägen. Framförallt skorstenen kan vara väldigt vass. Så att jag har ett par skinnhandskar som jag har liggande. Köpt speciellt för. Så har jag ett särskilt underlag som jag har så att inte marken ska skadas framförallt. Så att det inte ska börja brinna. Och sen själva kaminen. Så här ser den ut. Smal. Står den små ben som man fäller ut. Bara enkelt. Så. Så. Sen. Inga lösa delar eller så, utan man fäller upp de här bitarna. Väggarna så att säga. Och sen har man små krokar som man krokar ihop det här med i all enkelhet. Så. Sista väggen. Sådär. Så kan man även använda den bara så här, så som den är nu. Om man till exempel vill ha med den som ett kök egentligen. Så. Och sen sätter man på ett tag. Då är det viktigt att här ska skorstenen i. Då är det viktigt såklart att den hamnar på rätt sida. Så att man får lite drag i den. Så vill vi ha den sådär vill vi ha den. Jag ska lära mig här med spjället. Det är stängt när den är vågrätt och det är öppet när den är lodrätt. Bra. Det har ett lite enklare spjäll där så man kan justera i alla fall lite grann. Bara kaminen här tror jag väger 1,6 kilo. Och sen att skorstenen väger lite olika beroende på hur lång den är. Den här skorstenen som jag har just nu är 9 fot lång, så alltså nästan 2,5, drygt 2,5 meter. Så ska jag fälla upp skorstenen också. Det är nog bäst att göra utomhus. Det är pannlampa. Och nu har det blivit mörkt. Så här då, lysande. Och det här då, första gången man vecklar ut den här så är det rätt knivigt. Nu har jag gjort det en gång och fått ihop den hjälpligt. Då ska det vara lite enklare. Så när jag rullar ut den här så är tanken att det liksom bara ska mer eller mindre bli en skorsten. Så jag testar. Så kanske då, syns lite grann. Vi fick igång spisen till slut trots den här skorstensschabraket som inte riktigt ville veckla ut sig. Nu glöder det här så att kanske det rättar till sig och blir lättare nästa gång. Vi har dörren öppen fortfarande här, men det är riktigt varmt och mysigt i tältet. Klockan är 6 så att det behöver snart bli dags att tänka på lite middag, men vi har haft fullt upp med att komma lite i ordning här så att, men nu är det väldigt hemtrevligt. Nu börjar, trots att vi har dörren öppen så stiger temperaturen här så man får nog kliva av sig lite snart. Det är mysigt. Nu kör vi, vad blir det till kvällsmat? Det blir gott, det blir bacon och pannkaka. Så är det vi kallar det fläskpannkaka. Ja.
Och vad ska vi laga det på? På kaminen. Ja, men det är ju härligt. Är den sprillans nya stekpanna? Mhm. Ska vi se Vad tycker ni? det hunnit bli här. Lite mer smörstekt på utan. Precis. Jag häller på den så det blir tjockigt. Nu blir det pannkaka. Mumsigt. Ja, det ska vi. Så, lagom. Det blir jättebra. Ta det som det. Hur smakar det? Gott. Supergott. Härligt. Ja. Lite liv och pavis barbaresco. Passar ju väldigt fint. En fredagkväll i Storskogen. Runda av med. Gäller att välja rätt kopp. Man vill maxa sin tilldelning. Jag tycker den är stor. Där är det. Jättefint. Rambler. Skål, skål. Botten upp. Så där, nu börjar vi göra oss i ordning här. Helena brukar klaga på att hon alltid fryser så att när vi tältar. Ja, inte på sommaren kanske. Nej. Så nu ska hon få låna min vintersovsäck. Den har en komforttemperatur på minus... Jag vet inte vad jag brukar säga. 29 tror jag. 29 grader, ja. Sen har jag hört att den bara har minus 20 någon gång, någonstans. Men nu är det i alla fall 3-4 grader ute så att... Det finns vissa marginaler och du har en liggunderlag med ett R-tal på 9, va? Minns inte på rakan, men det är 9 cm tjockt med dun. Ja. Detta blir bra. Så jag har konstaterat att fryser jag nu så då går det inte att lösa. Då är det som krävs att jag sitter vaken, tror jag håller kaminen vid liv. Det här är ingen sån kamin kanske som... Den här klarar sig inte riktigt själv. Den behöver bry om. Så att den är jättetrevlig när man umgås kring den. Och när man sitter här. Vi har suttit i ganska många timmar här nu och petat in pinnar. Men det är ingenting som... Ja, om man inte har någon eldvakt då som sitter kanske. Men den lagrar ingen värme. Och det skulle inte kännas helt bra att ha den brinnande när vi sov. Kommer en del gnistra ändå. Så att nu blir det att vintersovsäck för hela slanten här. If I'm lost along the way, if I wander off onto a different trail, will you forgive me if I fail when I'm lost and derailed? Strålande fin morgon. Jag har sovit gott. Fast Helena har gjort det också. Ska fråga henne sen. Den här utsikten från
Det är en blå himmel. Solen skiner någonstans nedanför horisonten. Och jag blickar ut över Storsjön heter det. En liten fin sjö. Omgiven till stora delar av vassruggar. Men just här finns det ett väldigt, väldigt fint utkiksberg. Med en grillplats. Där grillade vi aldrig. Ska se om vi äter frukost där. Och då är tältet kanske jag hade ute mot morgonen. Väldigt fint. Vi fick ju sitta runt kaminen rätt ordentligt. Med tid igår kväll. Trevligt också. Då var det mörkt där. Men passa på nu och se lite dagsljus här kanske. God morgon. God morgon. Har du sovit gott? Ja, tack. I min marmont. Ja, det var ett varmt och gosigt i den här. I världens bästa vintersovsäck. Ja. Nu man laddar lite för att gå upp. Klä på sig. Var det för varmt? Ja, när jag kröp ner helt och hållet så var det ju för varmt. Så att jag får huvudet utan släppa in lagom mycket. Det måste ha varit någon eller några minusgrader frost i gräset ute. Men ja, det har inte varit jättekallt. Och här har man det ganska bra också. Här är Cynthia Defense 4 då. Den har också en rätt generös komforttemperatur för att vara den här tiden på året. Det här är en vintersovsäck. Nu såg jag faktiskt i alla fall 2 gnisshål också. Vilket gör att man funderar lite kring den här gnistfångaren. Eller funderar lite över sin egen eldteknik. Vi brassade på rätt bra i början innan vi kom på att man ju faktiskt när det gick på för fullt kunde använda spjällen och dämpa elden lite. Så att det kanske går att komma åt lite så. Vi får ta några lagningslappar i alla fall. Jag har så här påklistringsbara som man kan använda till skalplagg och annat. Så att det är inga stora hål. Det är 2 stycken jag ser härifrån. Jag vet inte om de syns. Där och där. Men annars det här skorstensåväket. Det rykte inte in i alla fall. Så att det har fungerat. Trots att det inte är så estetiskt tilltalande att titta på. Så. Nu är det varm. Ja. Så, lite rågbröd i botten, smör, ost. Perfekt. Så lite rågbröd ovanpå. En liten form till ovanpå och sen Se vad vi kan glödbaka den lite. så rakt in i elden. Varsågod. Nybakt rågbröd med smältost direkt från elden. Väldigt gott. Urnordiska rågsmakerna. Svunnen tid möter nutid. Typ. Jag vet inte vad nutid är i den, men svunnen tid möter svunnen tid då. Sagorna och lägereldarnas tid. Vår nya Tentipi-tält. Tog Unden heter det. TOG, stora bokstäver, Unden. Det är ett
lättvikts 4-säsongstält som klarar av då en kamin. Här har vi skorstenen. Man kan ha 4 personer om man sover utan kamin, sägs det, och sen ska det vara 2 personer med kamin. Jag tyckte vi hade ganska gott om plats. Jag tror nog man hade kunnat fått in någon till i alla fall, eller 2 små lirare. Om de så att säga inte var sådana som kan hantera att sova i närheten av en kamin. Bara kort, det första gången vi sov i det här tältet. Vi sov jättegott i det. Mora, har du sovit gott? Ja, tack. Du vet inte om det regnade. Det var lite kondens, men det är inte så konstigt i med ett sånt här enkellagers-tält. Det väger 1,5 kilo. Det är inklusive aluminiumstången i mitten och tältpinnar och linor. Om man bara kör tältet, kanske drar ner på antalet tältpinnar och så här, så kan man få ner det till ner mot 1 kilo. Så att det, om man jämför med vår Tentipi som väger 4,5, så är det här ganska så mycket lättare. Rimligen inte lika tåligt heller, men samtidigt priset är ett helt annat. Det här är betydligt lägre, så att det här kan vara över 4-säsongs lättvikt så riktigt bra. Nu ser man här när det riskar i lite att då svajar skorstenen. Och kan man göra, hade det gjort det igår så hade man nog, om den skulle stått så här, för den är ganska lång, den är 9 fot, så den sticker upp kanske 1,5 meter ovanför tältet. Då hade man hade varit bra om man hade gjort fast den i, man kan fästa snören i gnistskyddet. Blåser det lite mer ordentligt, då ska man inte använda tältkamin alls. Då kan det vara förenat med ganska stor fara, för att om inte annat för tältet. Så tar man tar ut skorstenen så här. Då. 9 fots skorsten får man ihop till ett litet rör. Jag bara la den där för att har vi kastat loss från vår fantastiskt fina udde ute på Storsjön. Och här ute skiner solen. Det är en låg, lite blek novembersol, men det är väldigt fint att den är här. På vattnet också. Ännu lite finare kanske än uppe på Klippa. Den leker titta ut bakom träden här, men klockan är runt lunch, så att lite sol ska vi väl fånga här ute på vattnet. Mycket frisk luft får vi i alla fall. Det är Gustav Adolfsdagen idag. Så att sänder vi en liten tanke till universitetets stora välgörare. Vi läste i Uppsala bägge två. Strålande fint faktiskt. Som vidring. Sångsvanar som är på väg söderut. Här är en skylt som pekar ut mot vattnet, så att det märks att det är en kanotled här. Jag tror inte folk så spontant kommer gående längs den här stranden. Här är en informationsskylt om naturreservatet. Välkommen till Bjäringe naturreservat. Trevligt, vi passerar ju ett antal naturreservat. Vi bodde inte i ett naturreservat, men vi passerade ett antal. De ligger liksom lite uppstyckade. De är 3 stycken med samma namn, tror jag, som ligger. Där får man inte tälta, om jag läste restriktionerna rätt. Det susar i säven.
lämnar vi Storsjön och paddlar in i Framån och ska ta oss till Bysjön som är det sista vattnet på den här turen. Den här trevliga kanotleden. Här framme finns faktiskt ett av de sällsynta spåren av civilisation. En liten harmonisk, som det ser ut, trevlig brygga med en liten bänk på. Man kan tänka sig att man kan sitta och mysa en jämngrå novemberdag. Eller en fin sommardag. Jag dök upp en liten pampig kåk. Gäringe herrgård tror jag heter. Så det är tjusigt hus. Jag tror kanske att det är privatbostad. Det vill inte jag svära på. Fint i alla fall. Sticker ut lite här i myllan. Och där kör Helena. Vi ska fram i bron där borta. Jag hoppas man kan gå upp där. Jag har en liten... Sätt det framför mig. Kommer vi upp? Härligt! Kolla! Här fanns det ett bra upptag ser det ut så. Det var en strålande. Och där kan en liten bil stanna. Kolla! Det här var ju väldigt kanotvänligt. Ja, sådär då. Jag kan verkligen rekommendera den här kanotleden. Från, vad hette ån? Kolmårdaån. Hit till Bysjön. Vad kan det vara? 15-16 kilometer. Kan man ta i maklig takt. Och jag hittade ju bevisligen ett riktigt fint övernattningsställe. Så att riktigt trevligt. Kom gärna ihåg att prenumerera på kanalen så får ni hänga med på nästa äventyr. Känns det bra? Ja, tack. Några sista ord? Ja, det skulle bli skönt med torra byxor. Helena är jättenöjd och tipsar alla om att den här turen får ni inte missa. Ja, det var en fantastiskt fin tur, fantastiskt fin dag. Bra! Och fin kväll och natt. Ja. Under stjärnorna, utan att frysa. Ja, verkligen. Ja, det är kanon. Ja, jag sov fantastiskt gott. Härligt. Bra kämpat. Tack så mycket. Det har varit lite mycket med barn och jobb och lite annat sådär. Men hoppas få lite mer tid för äventyr och för äventyrsfilmer här framöver. Se fram emot kanske något litet vinteräventyr. Det blir dags för snart att planera. Det ska bli kul. Och lite andra spännande planer. Så häng gärna med då. Och tack för att ni hängde med den här gången. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get